Fan, det är också en sån röd dag. Jag blir galen. Ja, men angående herregud så vill jag bara säga att Linda Strand Lundberg, ordförande i WOF, hon kommenterar precis att ja, hon räknar med att det blir baklänges meddelanden och grejer i dagens avsnitt av Radio Howdy. Jag sa, vad sjutton har du läst? Vart körschema? Men vi ska inte prata om baklänges meddelanden idag, men det var det vi hade tänkt att göra faktiskt. Åh, oh, hur vet han det? Det är lite psychic. Har du läckt körschema till WOF, tänkte jag. Men det var väl en lyckträff från Linda Strand, kan jag tro. Ja, det måste det vara. Liksom. Ja, förlåt för avbrytet. Nej, men berätta om pings. Det är lugnt. Nej, pings. Nej, men det var så mycket stöd. Pings. Nej, men pings.